Gå vidare i kassetthögen och lyssna på ett råpunkband från Malmö som heter Moderat likvidation. Låten vi ska lyssna på är blott 55 sekunder lång men heter Nitad. Råpunkarna Moderat likvidation från Malmö med sitt mästerverk Nitad. Let's go.
Yeah.
Let's go!
Man vill att folk skulle tro att man var ett svin, va? Man var äcklig, man var svinig och man tog med huvudet och sånt, va? Och det är det jag står för, va? Det är det som är punk. Jag står inte för anarki utan jag står för punk, va? Och det är så jävla många som, folk, som har förknippat anarki med punk, va? Jag är inte anarkist utan jag punkar, va? Jag står fortfarande för att vara äcklig, alltså, som folk tycker, va? Jag står fortfarande för att supa, svära, slåss och leva djävulen, va? Jag åker dit jämt och stort, va?
Just det. Vad är fel på Jag säger inte att det är fel, va? Men det är inte punk. Jag tycker inte det. Det kanske är anarki, va? Det är inte fel, men det är inte punk. Är det punk att vara ute och slå sönder och förstöra för sig själv och sånt? Är det punk? Det tycker inte jag. Du tycker inte det, men det är... Jag tycker det är gemenskapen i det. Det är inte livets mening att gå runt och supa och slåss och svära och slå på pensionärer. Vi slåss inte med pensionärer. Nej.
till alla lågor. De skriker om alla och de där är plågor. Vaskar och vaskar och vaskar och dör. Huden brinner, spasma bort. Senar och köttet kan bli spår. Vaskar och vaskar och vaskar och dör. Jag vill inte dö!
I'm not born.